Det är jätteroligt. Älskar att scrolla Expressens rubriker. Mm-hmm. Räddningspådrag. Kvinna fastklämd i åkgräsklippare. Hur är det ens möjligt? Okej, vi stoppar. inne i högra ser det ut om. Bäst av det. Vi kollar nästa. Inga vapen. Vi kollar nästa låda. Vad heter det? Så, shotgun. Här borta. Ljusen. Vad vill han nu? Sheriff station. Farligt. Ja, lådat. Det har vi ställt. Oj, det är folk. Shit, jag hann inte se var han var. Bakom oss. Ghostat. Det var lika bra. Ja. Inget heartbeat sen. Nej. Jag tror det är folk inne i något av de här husen. Ja, absolut. Vår kompis har brakat in på nedervåningen, så jag tror... Vad fick vi där? Ett airstrike. Ja. Nu ska vi tillbaka ut igen. Ja. Faktiskt, sen såg 15 meter. Skjut en bakifrån på den. Från en av hangarerna. Pallar du att hålla dig där i vårt hus? Jag är i brandstationen nu. Ja, okej. Okay. Ja, men bara, får jag hoppa ner där i närheten för att ta mig lådat? Jailbreakar om 3, 2, 1, 0, minus 1, minus 2. Ja. Och jag önskar jag kunde se lådatroppet fortfarande. Okej, bilar nedanför er. Ja. Jag måste prova en grej. Jag tog dem med mitt airstack. Två down. Jag har inte problem med en heartbeat.
är down på blå. Okidok. Här kommer ju bilar. Ja. Miss. Det är vilket varv de tar. Ja, de är på fel sida hur bra är det. Ja. Sista, sista. Dim wipe. Ska vi ner och ta vår låda? Ja, kul ja. Du behöver AR-ammo. Jag har 105. Ja, det var. Jag hittar, jag hittar. Va? Var kommer mitten hamna mot? Är det... Är ni inne igen? Ja. Är ni uppe? Andra våningen. Titta, Niklas. Ja, sorry. Oj, folk på flaggikonen. Ja, ja. Ställer en proposition. Ja. Nej, han tycker nog det är roligt. Ska vi sticka? Ja. Det är folk på blå marker. Den här rundan är färdig om 2-3 minuter alltså, så sticker vi sen. Ja, där är han. Fuck shit. Ja, jag såg honom. Du står mitt i mitt sikte nu. Jag klättrar upp på taket och ser om jag får en angle här. Ja. Det här verkar vara krigs här inne. Killarna med bilen är i trubbel här borta. Jag sa det, jag träffade sista bilen. Sprängde ett lag. Ja, ja. Jag trodde de var samma lag. Men de måste ha varit på lager. Lager var det. Jag håller blå mackar. Det låg i huset där. Bägge fönstren där nere. Där borde komma in folk. Det hade varit lustigt om det inte gjorde det. Jag håller koll västerut, sydväst. Gasen pushar de här inne. Ja, det är lite jag tänker också. Typ på silosarna tittar jag. Teamwork. Ja. Ja, vi är bra här. Vi kan stanna i huset här. Ja. Yeah. Ja, fyller den ner för trappan. Jag går ner på undervåningen. Ja. Yeah. Det är folk utanför här. Framsidan mot tarmac. Ja. Nedvåning, vill du skjuta med ryggen? Åh, han klarar sig med 1 millimeter. Så du har folk inne i brandstationen på nedvåningen? Ja.
Vad hände? Var det någon som sparkade dörr på den våningen? Elsa, jag ställer in miniköttbullar i kylskåpet. Superbra. Jag vet inte om du vill lägga till lite korv till dem. Där har du dem som... Jaha, han är inne där och rensar. Ja, vad jag kan inte... Varför ska... Han ska inte fram där. Ja, där ligger han bra. But I had no choice but to move. Ja, jag lämnar allt där. Perfekta gasen. Han vet att båda två av dem är på sin vänstra sida. Där. Snipe. Han står och snipar dig. Han står och snipar dig. Men han kommer inte till att kunna stå där och snipa hur länge som helst. Han kommer behöva röra sig före våran kille behöver göra det. Det är bara att han har lite lotto med gasen. Det är 12 sekunder kvar. Titta. Ja. Vad håller? Nej, det är inte vunnet. Ja, mycket bra gjort. Roliga klipp, jag dörnar ju två med airstrike och lite sånt så att jag träsparar den. Nej, jag fick stänga en jeep med en rock. Den är i min svarta. Hej på dig, Niklas. Hej då. Hälsa så gott. Det stämmer.